Hej, hej och välkomna ska ni vara till en ny video på YouTube, tror jag nog det. Ja, YouTube. Vi hade inte turen, vi hade inte så mycket. Jo, vi hade mycket mat. Mycket mat. Gris, drick, hoppa i vatten. Lyckades. Då borde göra sån här, en uppdatering med sån här törstbar. När den tar slut så... De borde så att man sen, när man får slut så dör man. En gång i tiden har det, tror jag att det typ funnits någon bar som är ålderbar, så när den... Efter 7 år tar den slut och då blir man bannad. Du får aldrig mer spela Minecraft mer. Och han själv. Det är så länge spelet har funnits. 7 år har det funnits. Så vi ska göra grisfilé. Vi ska faktiskt göra så här. Då. Att vi gör vårat griskött och sen jag kör och läser på en kärra och grejer och det. Och försöker bli 45 stjärnor efterlyst. Det här är skärmens begärningsbog. Det här är lite rutor i vägen som är skärmens begärningsbog. Det här är inga rutor som jag har. Man kan inte få upp en sån här ruta med det här. Och man bara, vi kan spela in i mer än 5 minuter. Och det var hur länge som helst tror jag. Jag har bytt ut ni. Varför har ni inte sett så mycket? Det var för att jag måste byta ut fläkten på den här datorn. För att fläkten är det fel på som gör att datorn blir så varm. Och då kan den... För att den inte ska brinna upp så stänger den av sig. Det var lite jobbigt att den gjorde det. Men det börjar i alla fall inte brinna. För då hade jag nog inte gjort den här videon. Det här är en serie faktiskt. Den heter Let's Play Minecraft with Rumps. Jag tänkte så här. Jag har ju rumpa så. Och så spelar jag in en video då. Och då spelar jag Minecraft på den och heter den Let's Play Minecraft with Rumps. Man ska faktiskt spannklicka med svärdet och vapnen på Telemias. För då finns det ingen sådana mätare som finns på dator. Jag märker säkert att varje gång jag slår så kommer det upp en sån. Och det är bäst att slå när den har kommit högst upp. Och det är sämst att slå precis efter man... Fast med händerna går nog det bra. Så länge det inte är ett vapen så går det bra, men... Vapen går nog inte så bra. Döda grisarna. Det heter snåla fittorna. Kluttarna är här och han klutar anfall och mera gyk. Jag har lagt ner en hel del serie nu. Min prision-serie är nedlagd och Min snoppriket är självklart nedlagd för jättelänge sedan, för sommaren tror jag. Förra sommaren. Det var nu då för några månader sedan jag gjorde det. Men det är ju sant att en timme är ju skitmycket. Så... Dö arbetsbänk.
What the fuck? Skulle du inte... Det här är inte magiskt. Det är magiskt. Sämsta starten jag fått på länge faktiskt, för att en gång fick jag typ för de första minuterna jag körde fick jag flera stackar med kör. Va? Aha. Bort. Nu får jag uppdatera mitt kit här. Det blir bättre och stark. Den får vara arbetsbänken på. Det är inte den bästa starten att dö på en serie. Bra nu vet man. Det här är att man får... Det var också... Nu var de med den olympiska. Men det kommer massa snitt på. Det är massa snitt på en datorverk. Fånga. Kungen. Vi går upp igen till arbetsbänken. Mitt crafting-tabble här som jag har satt ut här. Det här får bli en stenyxa. Det låter lite sten. Jag har låst upp ett achievement som heter stenålder nu. Det är att man ska hugga sten i snåla fittgruven. Det är där de bortglömda snåla snipsfolket finns. Och håller till att ha varit där i flera hundra miljarder år. Och bortglömda det för alltid. De kommer aldrig. För utanför står det rumpvakter som de som bara står där och spelar kort. Ni kanske har märkt att jag har fått ett skärmsminsprogram på datorn. Jag har också fått... Den här mikrofonen är ganska gammal faktiskt. Typ. Jag tror att jag köpte den för 410 år sedan eller något sånt där. Detta... Detta spel heter Minecraft Pia. Nej, Minecraft Röva. Editone. Kossan mu. Kossan mu. Kossan mu. Kossan mu. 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 Oxar. Oxstek. Den där kossan springer för livet. Så fort de ser en människa. Jag vill komma in. What the fuck? Det brinner där borta. Fort, Alfons brandmän. Lava såklart. Såklart lavans fel. Jag får inte hoppa i den för då dör jag visst. Skadas i alla fall jättemycket. På Q-kraft har de ju gjort något dåligt. Det är faktiskt att de har gjort så att man inte längre kan... Man kan faktiskt inte längre tända på saker. Man kan inte tutta på saker längre. Det är lite dåligt faktiskt för att... För jag vill ju tända eld på huset i Washington. Inte i verkligheten, men i Q-kraft. Det finns ju något hus nära Washington. Washington är ett av de opopuläraste städerna i hela spelet. Man står snoppis, mafia. Det är den mest opopulära staden på serien, tror jag. Oj, en å! Vi måste visst gå runt. Det är havet här. Det leder ut i Storsjön där ute. Och Storsjön, dit ska man inte åka utan en livbåt. Man ska inte simma ut på Storsjön. Oj, vi måste simma över. Oj, hjälp, jag vill inte spola tillväg. Det är oceanen. Från Snoppska oceanen, där finns det onda snopp.
fyr. Man kan förtrolla folk. Åh, nu följer jag ut i den. Men då tog jag tag med yxan och tänkte såhär, dra upp mig. Hahaha. Vi måste visst. Jag har en mikrofon nu som man hör väl lite. Hör ni vad jag säger nu? Kanske ni hör eller inte. Det här, det finns ett skärminspelningsprogram som heter Skrim Recorder. Skrim är ett skitigt skärminspelningsprogram. Skitigt skärminspelningsprogram. Fuck you. Och det kan man bara spela in i 5 minuter. Man måste betala flera 100 kronor för att få spela in längre än 5 minuter. Men och det spelar in ljud fast man inte har på det. Och det spelar inte. Det sämsta skärmutspelningsprogrammet är något skärmutspelningsprogram som finns inbyggt i själva Roblox. Beta, beta, beta. Roblox, beta, reklam. Snart är det dags att avsluta den. Jag vet inte hur länge jag har spelat in, men det är kul att spela in om ni tittar på videorna i alla fall. Så hoppas att många vill se på den här videon. Det är kul att ni ens tittar på mina videor. Jag blir glad då. Det är kul att ni tittar på mig. För att det känns lite bra mycket. För att då får jag visningar och tjäna pengar. Nej, jag tjänar inga pengar, men en stack. Nej, vi måste ju... Det är skelettar. Jag måste göra någonting nu. För att få Ulfs... Hitta en säng och sova. Sova bort hela natten. Fast en mönster innan. Vi har varsin hus och vi får... Någonting. Ägg. Kyckling. Åh nej! Tur att jag upptäckte det där. Oj, du tålde det där. Kyckling. Vi överlevde det där. Fall. Huvudsaken är att man överlever. Det som är bra med skelett är så här att... Åh nej! Pil! Skelett! Det var bara för att jag sa det. Nej! Nej! Spring! Fort! Gräv ner er i marken! Snåla snipporna! Kommer! Snåla... Nej, inte men... Inte en men... Spring genom rumpskogen! Ruckelrumpskogen! Fort, det här är helvetesnatten! Åh, jag sprang från en stor svärmig monster. Det där var jättenära. Jättenära att jag ramlade ner här i hålet. 2 hilks, men de är inte lika farliga. Men man kan ju... Och just det, man kan, med svär kan man faktiskt göra så blir det en sån där så skad. Nu ringer larmet. Jag har inte tid att stänga av nu. Jag har inte tid att stänga av. Sluta larm. Skrava ner oss i ett hål. Fort! Skynda! Det där var väldigt nära. Det där var jättenära. Här får vi revivas. Här får vi nog stanna hela natten om vi inte kan gräva en tunnel ut.
Vi får nog ta avslut så. Håll käften. Nej, inte håll käften, så ses vi inte ju än, men snart har vi. Håll käften så. Det där var nära. Vi skulle avsluta men. Det där var väldigt nära. Om Hill kommer och backstabbar mig så är jag död nu. Det är snyggt att dö i första avsnittet. Inte så... det där var nära att jag föll. Vi ska nog inte leka med lavan. Vi... Gången fortsätter och... det där var nära. Åh nej! Spring! Pilarna kommer! Fort! Spring! Vänster och leran, man ska snabbis. Nej, spring! För i helvete, spring! Spring! Annars dör vi om vi inte springer. Det är en spindlar. Nej, shit. Repen sprängdes inte. Den kanske sprängdes, men jag skadades inte. Fort, spring! Gräv ner oss i tå, snåla fittorna. Det där var jättenära. Varje gång jag går upp så är jag nära att dö. Så, håll käften så ses vi i nästa video. Så, hej.